Röda Korsets högskola erbjuder dig en utbildning med inriktning mot global omvårdnad. Om man studerar vid Röda Korsets högskola så får man både en sjuksköterskeexamen och en akademisk kandidatexamen. När du blir sjuksköterska så har du möjlighet till ett spännande och intressant arbete, endera här i Sverige eller någon annanstans i världen. Anledningen till att jag valde just sjuksköterskeutbildningen är för att dels att jag har jobbat flera år inom SOS Alarm. Och där inom SOS så har jag börjat komma i kontakt med det här med vårdbiten. Och tyckte att det blev spännande att få hjälpa människor. Och under tiden på SOS utbildade jag mig till undersköterska. Och lite där väcktes intresset för att fortsätta vidare mot sjuksköterska. Emmy Rappe, den första föreståndaren för Röda Korsets högskola som grundades 1867, inspirerades och utbildades av Florence Nightingale. Högskolan präglas av Röda Korsets värderingar och Emmy Rappe kom att för alltid ändra sjuksköterskerollen till vad den är idag. Röda Korsets högskola, som ligger på campus Flemingsberg i Stockholm, har 850 studenter. Sjuksköterskeprogrammet omfattar 180 högskolepoäng på grundnivå, vilket motsvarar 6 terminer av heltidsstudier. Sjuksköterskeprogrammet har 3 ämnesområden. Omvårdnad med inriktning mot global omvårdnad, medicin och folkhälsovetenskap och leder fram till en yrkesexamen som sjuksköterska och en kandidatexamen. Jag valde Röda Korsets högskola just för att de har den här globala profilen med mycket utbyten utomlands. Sen är det också en välkänd skola, både i Sverige och internationellt. Så jag såg att det är ganska lätta chanser att få jobb efter utbildningen. Det som är bäst med utbildningen tycker jag att det är väldigt varierande. Jag tycker att anatomikurserna har varit de roligaste. För det är väldigt på detaljnivå. Många ser dem som de jobbigaste kurserna också, vilket de är. Man måste plugga mycket, men det är roligt. Det som jag skulle vilja tipsa blivande studenter är att börja i god tid. När modulen börjar så börjar man liksom med föreläsningar. Förbered dig inför föreläsningar så att man är påläst. Ungefär en tredjedel av utbildningen består av verksamhetsintegrerat lärande, klinisk praktik och klinisk träning. Där studenterna får tillfälle att varva teori med verksamhetsförlagd utbildning. Högskolans internationella samarbeten gör det möjligt för dig som student att ansöka om utlandsstudier, både för teoretiska kurser såväl som för verksamhetsförlagd utbildning. Jag fick möjligheten att åka på utbyte i en stad som heter Moshi i Tanzania. Det är jättespännande att få komma och uppleva en annan vårdkultur och jag skulle verkligen tipsa alla om att åka på utbyte. Det bästa jag tycker med utbildningen, det är dels praktikerna, när man får vara lite mer hands-on. Sen tycker jag om det med KTC, alltså kliniskt träningscentra. Dit vi kan komma och öva de här praktiska momenten innan vi övar dem på patienterna. Det vill säga sätta nålar, sätta PVK, alltså slang in i huden för att ge läkemedel, kateter, alla sådana saker kan man öva på KTC. Min framtid som sjuksköterska efter jag har tagit examen. Jag kommer jobba på AICH, avancerad sjukvård i hemmet i ett år. Sen kommer jag vidare utbilda mig till specialist sjuksköterska inom intensivvård. Det som är mest utmanande som jag känner just nu är att jag går i termin 5 och blir snart klar. Så det känns lite nervöst att man nu ska använda den här kunskapen man har fått och gå ut och stå på egna ben. Vill du också studera till sjuksköterska och bli en del av Röda Korset-rörelsen? Jag heter Linus och studerar till sjuksköterska vid Röda Korsets högskola. Jag heter Saga och studerar till sjuksköterska vid Röda Korsets högskola. Jag heter Gina och studerar till sjuksköterska vid Röda Korsets högskola. Jag heter Hanna Lachman. Jag är programansvarig för sjuksköterskeutbildningen vid Röda Korsets högskola. Välkommen att söka vår utbildning.